그리고 드랫돈, 힐다, 아렛 론포, 후티펨투센 크루눌, 론에츠카 오터베탈라스 포 5 오르멜리카스투르 아모르테링알 바리모나드, 데 바리모나드 네, 우리스토르 알알 아모르테링엔 퍼 모나드, 사르비 톨 모나다르, 이펨 오르, 모나다르, 이펨 오르, 사르비 12 multiplicerar med 5 så har vi 60 gånger då. Eller 60 stycken. Nej, jag använder stycken. Det låter bättre. 60 stycken amorteringar. Så har vi 75 000. Är det det? Det är där med 60. Så har vi där. Så har vi 1, 15, 2, 3. 1250 kronor per månad.